Jag vill ju ha gärna såna där lite mer skojigheter, alltså lite mer handgripliga skojigheter, lite snusk, lite vitsar och så. Medan Anna då är ju lite mer, nej, vi måste ha lite content. Lite djupare mening, ja. Vi måste ha någon, och så alltså, tillsammans så blir det ju, försöker vi skruva på någon liten grej. Vi sjunger en sång om aga, vi sjunger den stränga fadern av Stefan Demed. Jaha. Aknut var trusken när jag som barn jag lekte, och så vidare. och det har ju en allvarsam sida i den här, att alla har det ju inte så, alla ungar har det ju inte så nej, bra. Nej, precis. Mm. Och vi försöker ju balansera det. Det är kanske inte så lätt. Och sen så försöker vi ändå att få ju detta på 1,5 timmar. Mm. Ja. Alltså det är också svårt att stryka grejer som man tycker är kul och så. Mm. Men vi tror ändå att det ska funka. Ja, när man hör om er och hör dig berätta om er, alltså det känns ju, ni känns ju som ett helt, ett par som är en på 1 miljard, som du berättar i det här, vad heter det, sommarkvällen från Göteborg? Ja, det är sommar. När du berättar att ni sitter på middag någonting och resten så utbrister Anna, men hur ser det ut i håret? Det ser ut som en nazist. Ja, men det var ju en middag bland släkt, jag ska inte säga vänner, men släkten då. Och sen fyllde klipper hon där. Ja, det var för jävligt alltså. Men det var ju hemma hos hennes pappa, kommunpolitiker Sören Mannheimer. Ja, ja. Och vi har kräftskiva varje år på hans landställe. Mm. Och plötsligt säger hon, du ser ut som en jävla nazist i håret. Va? Du ser ut som en nazist i håret. Du hörde vad jag sa. Ja. Vad såg jag ut som? Jag ligger ett nazist. Pappa, har du en sax? Är det så här? Och så direkt ut och klippar. Och så såg jag ut som någon hade kört motorcykel. Alltså enduro uppe i håret på mig. Och så på den vägen var det. Och sen klipper hon Ines, våran katt. Ja. Och ibland kan det vara, katten går efter väggarna så här hemma, bara efter en sida mot. Då har hon klippt bara på ena sidan. Aha. Ja, varför och det då? Och klippar rabatter. Hon klippte häcken, fylleklipper, fyllesår. Gör de mycket planterar, ja. Va? Kommer upp, vad är det, amaryllislök här plötsligt ute bland brevlådorna. Och grannen får såna här tageter som hon syr. Syr. Ja. Äter sett lökarna för grannarna och håller på grejer. Är det katten eller Anna vi pratar Anna. Om? Ja. Ja, det är Anna. Det är dominsalva på mackan. Hon är fruktansvärt. Jag fattar inte vad jag har henne till. Men hon är hemma i stan alltså. Hon är hemma i stan. Ja, och allt det reder vi ut i Kids nu. Den 19 september kör vi igång med rop och skoj. Vad säger du? Hur länge? Hur länge vi kör? Ja, vi kör fram till kvällen. vi kör till jul och sen efter jul, ja då är vi igång igen. Ja, okej. Okay. Ja, men det tar aldrig slut. Utsålt hela hösten? Nej, inte riktigt. Nästan utsålt. Vi har några faktiskt premiärbiljetter kvar. Det har ni. Och de sitter jävligt dåligt alltså. Ja. Vi har dem på toaletten alltså, men de har hörslinga alltså, så att de är med oss. Så har vi en sån rättssalstecknare som tecknar lite snabbt av. Ja, herregud.